to war at the hands of a god, and I can hear them crying. Cold fire blazing before me, I'm a picture fast consuming. Hallå! Hej! Välkomna till min konsert. Ikväll ska vi spela låtar av bandet Haken. Och vi kommer spela totalt 7 låtar. Medan Fredrik stämmer så ska jag berätta lite varför jag ville välja Haken. Det var inte riktigt min tanke från början. Jag hade tänkt skriva eget. Men sen någon gång i höstas så lyssnade jag på den låt vi ska spela nu efter Fredrik är klar. Ingen pik. Det är en 80-tals influerad låt. Väldigt svängig, mycket synt, mycket kör. Och det var någon gång i höstas när jag lyssnade på den som jag bara, den här vill jag spela. Och då kom idén att, ja, men varför inte köra alla låtar jag tycker om med Haken? Eller några av dem. Så då blev det det här. Yeah. Så nu kommer den.
Så mycket. Nu närmar vi oss vår sista låt. Jag måste nästan andas. Jag är så fokuserad. Ja, jag ska tacka jättemånga. För utan alla som står på scen och alla som står i mörkret och jobbar på. Utan dem hade det inte varit möjligt. Så en stor applåd till alla. Först vill jag tacka min klass för att de är allmänt bäst och för att de sa ja till det här, först och främst. Så, trummor, Anton Johansson. Också en stor eloge för att han gjorde alla clicktracks åt mig. Det var... Yeah. På bas har vi Elias Sarkkinen.
På gitarren har vi Fredrik Öhlund och Max Setterström. Och på sång har vi Lovisa Holten. Vi har lite kör bakom oss. Lite inlånade, går inte i vår klass, men bäst. Till höger, Isak Nilsson. Johan Lundström. Elin Tirén Vilhelmson. Lovisa Strindell. Också eloge där till Elin och Lovisa som har hjälpt mig med kör. Riktigt stort. Ett jättestort tack till Gilbert Svanerud som var med. Jättekul att spela med dig. Utan rökmaskin så blir det ingen konsert utan brandvakter. Och de har vi någonstans, jag ser dem inte. Men Irma Holberg och Simon Rosengren. Och vi hade även en handledare under det här projektet, Mattias Jansson. Tack! Och så sist men inte minst, vi börjar med monitor, Björn Mårtensson. Och så har vi front of house, Ylva Wänstrand. Och när vi ändå håller på, Hanna Skårstedt på ljus. Och så stort tack till er som har kommit och lyssnat. Stort tack. Då kör vi vår sista låt.
still.